välkomna! Fasen vad kul att se er igen! Mm-hmm. Och fasen vad kul att se dig i glasögon! Fasen vad kul att jag faktiskt kan se er nu! Ja, fan vad kul att du att Jonna kan se er faktiskt! Ja, precis, ja! Så nu har ju Jonna faktiskt bestämt sig att vi ska skilja oss på riktigt, för nu har hon sett hur jag ser ut. Ja, precis. Jag bara... Det var ju ingen höjdare som du sa. Nej, men sluta. Obeskrivet monster eller vad du sa? Men lägg av den. Grön slemhög. Men sluta. Nej. Men du är jättefin i glasögon, det måste jag säga. Men ni kan läsa i blogginlägget, kan ni göra, under beskrivningen, eller i beskrivningen kan ni göra varför jag har glasögon. Varför du har glasögon? Jag skulle gissa att du ser dåligt, ja, det är min första tanke. Ja, men hur det kommer sig att det faktiskt blev så. Ja. Men i alla fall till varför vi har gjort den här videon. Jag tror att ni förstod det i titeln annars, men ja. Vårt nya hus, vi har faktiskt inte pratat om det här på YouTube, men de flesta av er vet att vi ska flytta. När då? Februari. Vilket datum? 15. Bra, ish. Jonna. Ish. Oj. Oj, missar vi. 15. Japp. Det ska bli så jäkla roligt. Och vi tänkte väl göra den här videon för att berätta lite vad våra planer är där. Mm. För det blir ju liksom nästan en ny start på YouTube-kanalen skulle jag säga. Ja, men det skulle jag verkligen, verkligen säga. Och jag har ju faktiskt inte känt mig typ peppad till att flytta. Det har varit jättekul självklart att vi har köpt huset och allt sånt. Men jag har inte känt det här spänningen som man brukar göra, eller det här way, alltså sådär. Är det inte för att det är lite långt? Jag tror det, men nu har jag faktiskt, vi har ju varit där och tittat flera gånger också, så att nu har jag verkligen känt att shit, nu är det vårat hus och nu kommer vi flytta in och bara allting kommer bli så jävla awesome. Det kommer bli awesome, alltså, det ska bli så kul. Och förhoppningsvis, om ni får barn, vilket jag verkligen hoppas över allting annat, så är det viktigaste av allt att barnen har jäkligt trygg uppväxt. Precis. Och inte bor i den här lägenheten, för då hade det inte varit så jävla tryggt. Nej, utan det är ju det viktigaste av allting. Och sen jäklar vad vi ska göra feta videos. Riley ska i stort sett bo hos oss i en månad. Så ska vi bara filma och göra om. Exakt. Många tänker, vad finns det att göra om på det där huset? Den här kvinnan, hon kan hitta saker att göra om överallt. Ja, men jag hittar ju saker, alltså du hittar ju små saker. Du bara... den här muren behöver puttas lite. Man bara, alltså gud, jag såg inte ens att någonting behövdes. Jag såg bara, oh shit, vad nice med en mur. Du bara, nej, lite skavank här. Så jag är ju mitt projekt och jag ska bygga en musikstudio och allting. Så jag ska slå in lite väggar och sätta lite snygga neonrör. Jag ska göra så jäkla häftigt, alltså. Det ska vara min lilla grotta där. Och de... du har ju tre rum i huset som är liksom dina egna, eller vad man säger. Och de rummen finns inte ens på bild. Nej, det gör vi de har faktiskt inte ens inte. Bilder på dem, fast vi har sett dem i verkligheten. Så att... ja, jag tror jag vet varför det inte fanns bild på dem. Det var lite skrikiga tapeter där inne. Jag skulle gissa att det förstörde det fina temat med bilder. För... ett rum är rosa, ska du ha kvar det rosa? Där ska jag garanterat ha kvar. Ska du? Nej, jag ska... inte för att det är något fel på det så, men jag vill ha, jag gillar ju vit och stilar rent. Men jag vill bygga in det vita med att ha lite LED-lampor och sånt där häftigt. Alltså, du är så tråkig. Vitt liksom. So boring! Ja, men nu är det så här, vi bor i en lägenhet. Alla väggar här är vita. Vilket är jätteskönt. Nej, och alltså jag vill verkligen, jag har tröttnat så mycket på vitt nu, så jag kommer smälla in färger. Jag kommer att göra det. Jo, men jag kan gilla färger också. Jag gillar amerikansk stil när man har till exempel så här, vad heter det, trä upp till halva och sen har lite beige. Jag gillar till exempel inte att det alltid är trägolv. Jag gillar att det kan vara så här, vad heter det? Heltäckningsmatta. Heltäckningsmatta. Där blir det, gubben. Kan jag lova? Den pissar du inte ner här, buffen. Nej, men det ska bli så roligt att göra så här riktigt snygga, seriösa inredningsvideo så att ni får verkligen få hänga med. För jag älskar att bygga även om jag inte kan det. Men jag kommer ju självklart till... du älskar att se någon annan bygga. Jag älskar att vara arkitekten bakom och hålla på och pilla. Men jag med en hammare eller en såg, det kan bara gå på ett sätt. Och det är inte positivt. Varken för bygget eller för mina händer och armars skull. Nej. Men alltså, grejen är ju att det finns ju typ... hur många klädkammare som helst. Men vi ska ju faktiskt ha ett helt rum till en walk-in closet. Och jag har verkligen, alltså in i minsta detalj typ planerat den. Det kommer vara helt enkelt smart. Det kommer vara sån här stor puff i mitten. Det kommer vara en ljuskrona. Alltså, det kommer vara så jäkla snyggt. Och du kommer faktiskt ha dina kläder också. Jag är inte så egoistisk att det bara är min. Utan du jag kommer tackar, få ha jag dina tackar, grejerna. Jag tackar. Vilket rum är du taggad på att göra om? Jag är väl ja, det också, men jag vill tagga på helheten. Att jag såg så mycket man kan göra om där. Mm. Och göra det verkligen till vårt hus. Och vår känsla i huset. Sen älskar jag ju att filma och göra sådana projekt. Så jag vill göra
då blir jag så här: nu måste vi göra världens bästa inredningsdagar. Världens bästa. Nej, men nu vet ju jag vill alltid göra allt med kvalitet. Mm. Och det ska bli jäkligt kul att jobba med Riley på det här sättet. Ja, men exakt. Och sen kommer vi ha, alltså den här lägenheten är ganska stor ju. Mm. Men den är ändå så trång på något sätt. Så att det är liksom, vi kan inte filma där vi vill. Nej. Utan det är liksom jättetrångt när man ska filma. Men där finns det ju hur mycket space som helst. Så att ni kommer inte ens fatta att vi är hemma. Ni kommer, oh shit, nu kommer ett nytt rum. Efter några månader, bara, jaha, oj. Existerar det där rummet också? Ja, förmodligen så kommer Jonna också hitta några rum efter ett tag. Ja, förmodligen. Mm. Jag vet ju vart vinden finns. Ska du upp där och leta spöken? Nej, det är för nybyggt för att vara spöken. Det är ingen som har dött i det sättet. Kanske någon som har flyttat in. Nej, men jag kommer ju få leta efter dig ganska ofta när du har gått vilse. Så jag tror ju du ska ha en sån där alarm du kan dra i så att jag kan höra vart du är. Baby! Bye! Nej, men jag är väl mest taggad. Inte för att bo i huset, för att vi ska bo där, för alla projekt och sånt. Mm. För jag är ju sån där hjärna, jag måste ju göra någonting hela tiden. Mm. Och det där, och då är ju ett hus, det tar jag aldrig slut. Det finns ju alltid någonting att göra. Ja, alltså sist vi var där så hittade jag en till dusch. Jag bara, oj, jag var en till dusch. Nej, men och sen är jag ju så jobbskadad. Så jag tycker ju det är så kul att ge er tittare någonting. Så jag ser ju verkligen möjligheterna. Inte för att vi ska bara ha ett stort, fint hus. Utan för att möjligheterna med jobbet. Så är ju jag med det mesta när det gäller pengar och inkomst också. Jag ser ju pengar till en chans till att göra något ännu bättre. Exakt, och sen är det ju också att det är ju mycket roligare att fixa ordning det där huset, för det är ju verkligen, verkligen vårat. Och vi köpte ju det här huset inte för att liksom, för folk undrar vad, ni är två personer och det är 13 rum, fast det är ju ännu mer rum egentligen, ja, 13 rum så. Vad ska ni göra med huset? Och liksom, vi vill ju ha barn. Mm. Vi har ju studio, eller du kommer ha studio, redigeringsrum, vi kommer ha, jag har massa projekt som jag inte avslöjat än, som jag kommer ha i huset. Och vi har ju liksom, vi har, för varenda rum så har vi faktiskt ett syfte. Ja, det har vi faktiskt verkligen. Och sen så förhoppningsvis vill vi ha ännu fler barn. Alltså, det är och sen så... alla vänner som kommer på besök och sover över och sånt. Precis, vi kommer ju ha gästrum och liksom sådana saker. Så att alla rum har ju faktiskt ett syfte. Och det, jag gillar verkligen det. Och att vi får växa i huset och inte köpa något hus som är 4 rum och kök. Och sen skaffar vi 5 barn och sen får vi inte plats. Alltså det är liksom, jag vill inte hålla på och flytta omkring hela tiden. Utan jag vill hitta någonting och kunna växa där liksom och... åldras med huset helt enkelt. Jag håller med, det här känns faktiskt jäkligt rätt. Mm. Och det känns som ett sätt att kunna utveckla kanalen och göra ännu bättre grejer. För det är viktigt för mig. Det jag tycker det är det bara. Mm. Jäklar vad söt du är. Tack. En riktigt mystroll i de där brillsen. Troll? Ja, men jag har jättefluffigt hår nu, jag vet det. Riktigt såhär glasögontroll. Nej, det är så söt. Nej, men det ska bli så skönt att flytta faktiskt. Mm. Och jag hoppas att ni är taggade för det här som komma skall. Vad var det nu? Vad ska jag gjorde så här. Ja, det är något man kan göra med glasögon faktiskt. Ja, det jobbiga är att nu blir mina ögon blöta. Och jag kan inte göra så här för att det åker inte in i ögonen. Så nej, det är ju glas här. Ja, så, nej. Jonna! Va? Alltså, skitsamma. Jag tror att det har varit en liten klyfta med någonstans. Ja, jag tror det med. Nej, men jag är faktiskt mest taggad på att göra... Det finns ju ett jättestort uterum. Mm. Och det är jag jättetaggad på att göra. För att jag vet exakt där också hur jag ska göra. Jag kommer hänga liksom ljuslingor, gardiner, det kommer bli mycket... Är det någon som ringer till dig? Nej. Är det någon som ringer till mig? Ja. Uh-huh. Troligen. Det kan vara den. Ja, hallå? Ska du ta ett? Hallå? Nej. Hallå? Men det var ingen. Hallå? Det bara ringer. Hallå? Det var nog den. Ja, det var till dig. Alltså, det kan det bli ibland när Jocke aldrig stänger av ljudet på dator eller... TV och datorer och allt och TV och datorer och allt, telefoner och sådana saker. Nej, men jag tar på mig den faktiskt, jag är skitdålig med det där. Mm, och det roliga var att det var ju telefonen som ringde, men det ringer, tog jag fan i telefonen och datorn. Ja, jag glömde stänga av ljudet på datorn också. Precis, exakt. Nej, men det här utrummet i alla fall, jag vill hänga så här ljuslingor, jag vill hänga så här gardiner och ha utekamin, eller vad heter det, kamin, öppen spis.
och ha liksom ett stort matbord där vi kan ha typ så här 8 till 12 gäster liksom. Och sen liksom en lite soffgrupp och så här, lite ljusstakar och blommor och så. Vad säger du? Ja, men det låter fint faktiskt. Mm. Jag vill ha ett rum fullt med katter också. Jag tänkte säga, det får vi ha i källaren, men vi har ingen källare. Vad taskigt då, om man skulle bara fylla hela källaren med katter. Ja, men vad fan, jag vill inte ha dem i sovrummet. Vi ska inte ha några katter, det får räcka med de hundar vi har. Exakt. Och imorgon undrar vi vart Affe, han var faktiskt på besök här igår, förrgår. Mm. Mycket glad, lite överglad hund. Nej, men det gick bättre mellan han och Batman, det gjorde det verkligen. Mm. Jag tror att det är på rätt håll, men jag känner att Affe är på, så pass ung att han påverkar så mycket. Så det känns att den här lägenheten inte är riktigt rätt för honom. Utan nu är det så pass nära till vi flyttar. Precis. Det är bättre att han är där han är nu. Där han är säker och inte påverkas av saker. Och får växa och vara i fred som hund. Så som Batman blev när han var liten liksom. Och att vi var tvungna att gå i så terapi med honom. Vi vill inte att det ska hända Batman eller Affe helt enkelt. Nej, så det är för det bästa. Mm, men vi träffar honom så ofta vi kan och sånt. Och nu är det ju väldigt nära inflytt också. Mm. Eller väldigt nära, ja. Eller tiden går så jäkla fort. Ja, det kommer gå fort. Ja. Det kommer gå fort. Innan du vet ordet av så är vi där. Mm. Innan du vet ordet av så är du gammal och ska dö. Men slut. Nej, jag skojar. Nu kommer inte du kunna sova för du är sådär. Så där får man inte säga till dig. Jag kommer ihåg att jag sa till Jonas här, pussade henne och sen bara, somna in nu. Vadå somna in? Vill att jag ska dö? Kommer jag dö i natt? Och så kunde inte du sova och vara helt förstörd för det där. Men så där är du också, för jag frågade dig bara en sak någon gång och du bara, usch, varför säger du så? Nej, men du sa ju något jättehemskt då. Jag kommer inte ihåg vad det var nu rak arm. Ja, men då måste man ju bara säga någonting. Jag drar själv. Typ på rak arm. På rak arm. Ja. Mm. Nej, men huset i alla fall. Du alltså. Vi har ju ett jättestort rum också. Vi kommer ju ha 2 vardagsrum. Mm. Ett rum kommer vara det nere då, och där kommer vara liksom, det är jättestort, och där kommer vara inte så här där man sitter och myser en lördagkväll och tittar på film, utan där kommer vara typ lite så här, ja, men har man möten och lite såna där saker, sitter man där, har man liksom, ja, men lite finare helt enkelt. Det kommer inte vara sköna soffor, det kommer vara fina soffor, om man säger så. Mm. Och där uppe som vi kommer ha våra lilla hörn där vi spelar tv-spel och kollar på film och såna saker. Där kommer riktigt vara myshörna. Precis, där kommer det vara myshörna liksom, och mjukt, mysigt. Det som jag är lite orolig för, typ, jag tror det är en vecka efter bara, då jag har spelningen med Vitter Annexe-globen där. Ja, just det. Det är en vecka efter, och jag kommer behöva alltså 5 dagar minst innan själva spelningen till repetitioner och installera grejer och ja, vi har gjort klart ljusshowen och allt smackar i bam. Är det sant? Ja, så alltså, det kommer bli skithäftigt. Jag fick skissen idag, alltså det är zett. Mm, det kommer smälla en del. Kommer det? Ja, jag är fan lite dynamit, Harry. Jag älskar när det smäller och sånt. Fast inte så här när någon kan skadas. Det ska bara vara fint. Det roliga är att Jocke fick välja mellan att inte ha någonting så här konfetti eller liksom någonting sånt. Eller så fick han betala 10 000 till de som ska städa. Och då får han smälla av konfetti. Och han bara, jag ska ha konfetti! Ja, men det är för er skull, det måste bli jäkligt fett. Ja, men det blir jävligt nice. Och sen är det den enda spelningen som det inte är någon åldersgräns på. För egentligen enligt vissa regler så måste det vara så här 13 plus på grund av det här ljudet och grejer. Men här har vi anpassat det att det är den enda spelningen för verkligen alla. Mm. Och då vill jag verkligen att det ska vara så jäkla fett som möjligt. Jag tror det kommer bli bra, samma sak med huset. Det känns som vi börjar komma i fas för framtiden, vi mår bättre, vi är gladare och sånt. Och jag är redo för att göra jäkligt bra saker också. Inte bara alltså göra bra material och videos, utan på riktigt kunna vara bra förebilder och stå för bra saker och kämpa för bra saker. Fram till nu så känner jag egentligen att vi har haft en kamp för att bli vuxna, om jag ska vara ärlig. Jag kan inte säga att vi är riktigt där vi borde. Men alltså jag vill inte bli helt vuxen, om man ska säga. Jag vill ändå kunna vara barnslig ibland, bjuda på mig själv. Jo, men det är ju vuxenlivet. Nu menar jag alltså helt stabil. Till exempel, jag är inte jättebra på att prata fortfarande, alltså retoriskt och kunna förklara saker, utan det blir väldigt rörigt. Ibland så kan jag hoppa. Men jag känner att så här, känslomässigt så är vi ju där vi ska nu. Vi påverkas inte på de sätt och vi blir inte upprörda. Utan nu om någonting händer så kan man förklara lugnt, förklara hur det ligger till och berätta. Innan så var det ju ganska mycket kaos, utan det var ju en resa egentligen att både du och jag behövde hitta oss själva och kunna vara de vi vill vara. Mm.
Och jag känner att vi är där och då, jag är jäkligt taggad på framtiden. Och jag är redo och taggad på att ljudinsolera ditt rum. Så att det inte är när det står där och DJar. Ja, sen så slipper få höra samma låt dag ut och dag in 300 miljoner gånger det på en dag. För att tillägga, det är inte en samma låt, utan Jonna säger så här. Och du tror att det är samma låt för att du tycker allting låter likadant. Ja, men alltså på riktigt det där. I'm in love with you. No, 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 no. Ja, men det är ju för att den är första i ett av de sätten jag har. Alla, det är ju, jag gillar hur du spelar. Jag tycker du är jätteduktig och du är jättebra. Men jag orkar inte höra när du tränar. Jag är ledsen. Jag går på dina spelningar men jag orkar inte höra. Träning ger färdighet. Ja, men jag går på dina spelningar men jag orkar inte höra. Jag kan lova att ta 100 låtar så tror du att det är 2. Så, ja. Men ni som lyssnar på musik så här progressive cypher, den låter ju på ett visst sätt. Jag kan förstå på morgon när du går upp ska ta så här T-sätta dig och mysa så här. Ja, och sen jättehögt och sen bara går du iväg och så bara står DJ-spelen och spelar, man bara din lycka när du faktiskt sätter på en låt du gillar. Den lyckan är obeskrivlig. Ja. Du bara, ja, ja. Så ja, men det förstår jag, i huset eller ska vi ljudisolera så att du slipper höra det där. Mm, tack. Det var det enda jag ville göra. Så, bra. Nu skiter jag resten. Nej, men jag hoppas, tumma gärna upp om ni är taggade på inflytt. Och vi kommer alltså verkligen göra så mycket fint. Och det kommer bli så himla kul. För att jag kommer söka massa tips och massa inspiration och massa sånt där. Och ni ska faktiskt få hjälpa mig att välja. Nu var det faktiskt din, tror jag. Absolut inte. Jo, det är din mamma. Det var 6 minuter sedan. Sorry. Ja, men det var din för 6 minuter sedan. Ja, men det kan du inte höra nu. Ja, din mamma säger att du ska slappna av mer. Ja. Mm. Får du lyssna på mamma? Vi säger hej då, Anna. Ja. Min lilla glasögonhör. Men ni kommer i alla fall få hjälpa mig med inredning och sånt där. Ja, ni ska vara med på hela resan. Det här gör vi tillsammans. Men ni får inte hjälpa honom med inredning, utan ni måste hjälpa mig bara för att jag är lite bättre på inredning än vad du är. Så du kommer jag bara är inte dålig på inredning, skulle inte jag säga. Nu slutar vi här och ni kommer få hjälpa mig med inredning på min blogg. Så, nu slutar vi här. För att du ska inte inreda någonting, baby. Du kan få inreda med dina ljusgrejer inne i ditt ljudinsolerade rum. Tack så mycket. Nej, men kommentera gärna om vi vill se från huset också. För det är inte bara inredning, självklart. Det kommer bli annat roligt också. Ja, renovering också. Renovering också. Annat roligt förutom renovering och inredning också. Jocke ska testa duscha i alla duschar. Vi har en, två, tre, fem duschar har vi. Okej, ha det bra. Tumma upp videon så ses vi i nästa video. Ha det bäst! Hejdå! One.